Jag drar B. Jag är jätteflashad. Drar du connector eller? Jag håller både connector och park. Jag kommer nu bakom dig. Fitta. 92 på en. Jag rottar. Oj, Michel! Jag pushar nedre. Efter nu. Jaha, shot, shot. Det är rakt på sajt. Bra. Nice, Michel! Ja, en ut till höger. En uppe och en... En bräck vänster. En stairs. Döda genom elden. Fire and flame. Ska jag skicka den? Djungel. Jag kommer vänta, grabbar. Michelle, jag flashar. Så jävla penigt i CT. Skjuter någon bakifrån, Michelle? Varför skulle jag? Jag får ner och se den. Bra! Jag kommer. Jag kommer heaven. Göm den över kärlek. Ja, bra. Det är så härligt. Dra den nu, Adde. Bra. What? Bra, Michelle. Vänta på små. Det är ett sånt. Han är CT. Han är CT. Kom inte. Han är CT. Han har kört CT. Han är CT. De går mot långt. De går mot långt. Tre stycken. Ser du tre stycken? Vad tre i mitt? Själv var med den. De är kvar med. Det är den var kvar med så. Jag vill inte röra på mig. Jag vill ha ruscha bara. Stanna in. NVB inne, ruscha bara. Man har VPN, har VPN. Har vi VPN? Eller bättre. Du dör. Sorry. Hey, kolla heaven. Du kolla heaven, Dark. Hey! Vi tar honom ut. Flasha boss. Nice. Bra, det är fint. Du säger det. Jag är fan så fint. Min avgås. Du har AVP. Vi har AVP, kanske. Nej! Scout. Alltså, vad fan?